Vi är här på Uppsala universitet, kunskapens högborg. Och tänka rätt, det ska man ju göra om man vill landa ett bra jobb sen när man är klar med sina högskolestudier. Till exempel när man väljer utbildning då. Och här på Uppsala kan man bland annat välja en kurs i hur man skypar och MSN-ar. Vi skypar Monica Zetterman som är ansvarig för kursen. Jag tänkte att det med Skype var en barnlek, men det visade sig ju vara ganska svårt. Men Monica, tycker du att det är för mycket fluffkurser så här, rent generellt på högskolenivå? Ja, det kan jag nog tycka. Och det var faktiskt en stor överraskning för mig att det var så många unga människor som ville gå den kursen. Vad får man för jobb när man kan det här, när man är expert på Skype, MSN? Virtuella mötesplatser. Om du vore ung idag och skulle söka in till högskolan, vad skulle du välja för kurs då? Naturkunskap, ja. Ja. Ja, här verkar inte så många jobb bli gjorda. Men en sak är tyvärr helt säker och det är att folk kommer alltid coola vippen. Är det det som är den nya, heta entreprenörsutbildningen? Dödsindustrin. För eleverna på KY-utbildningen för begravningsentreprenörer är döden det nya livet. Får man lära sig att bära på kistor? Ja, faktiskt. Hur tänker man då som ung människa, precis gått ut gymnasiet, jag ska jobba med döda människor? Det är ju inte bara döda människor det handlar om. Det handlar ju faktiskt om levande människor. Det har inte funnits någon utbildning, så att man har liksom fått börja jobba och utbilda sig efterhand. Och när vi då tog kontakt med branschen så fanns det ett enormt behov. Om du var 18 och gått ut gymnasiet, vad skulle du välja då? Jag skulle ju personligen välja något som har med människor att göra. Vilka andra utbildningar leder till jobb och vilka gör det inte? Mikaela Almerud på Svenskt Näringsliv har svar på tal. Man kan läsa Star Trek-språket i litteraturvetenskap. Om jag frågar dig vad samverkan är du 19 år, så vet inte du vad det är för någonting. Det är inte så utbrett. Trots att det här har legat på lärosätternas bord i 10 år. 3 år i rad har vi undersökt vilken effekt det har på din möjlighet att få ett jobb efter studierna om du har haft en bra samverkan under tiden du pluggade. Senaste gången så ökade oddset 84% till att få ett jobb om du har haft en samverkan. Shit, det är ju dramatiska siffror. Så att det är ju det man ska gå på då. Har den här utbildningen någon typ av förankring i näringslivet? Så... Definitivt. Det är A och O egentligen för att få ett jobb. Vad skulle du plugga? Jag skulle givetvis välja någonting där jag tror att jag har en framtid. Självklart måste jag också ha intresset för det. Ja, det är inte helt lätt att veta vad man ska välja för utbildning. Men kanske är det så att man hellre ska jobba med de döda än att själv dö på arbetsmarknaden. Och så har de ju snygga kostymer också, begravningsentreprenörerna. Oj, oj, oj. Hallå? Hallå? Ja. Det kan vara vår teknik som strular också på den vänster. Inte, nej.